Hallå, välkommen allihopa. Under den här videon tänker jag flika in så här emellanåt och dela med mig av lite detaljer. För den här videon är inspelad från två olika event och båda av dem spelade vi inte in jättemycket ifrån för att vi hade, som ni kommer se snart, en del problem och inte riktigt tillräckligt mycket manpower med oss, så att säga, att både hålla i kameran, skruva och dona och göra med allt annat samtidigt. Men vi drar igång videon så länge och sen försöker inte bli allt för rädd när jag hoppar in och skriker i örat på er igen. Ja, tja vloggen. Då är vi då på Sundsvalls Raceway. Micke ska väl köra med bussen, se hur länge han håller, om den håller, hur det går. Vi är väl på den här cash grabben som man ska köra. Fast inte tävlingen då, utan mer frikörning och eventuellt någon sån här showtävling där man imponerar på domarna. Får vi se om han är med på något sånt. Just nu är han på besiktningen och besiktar bilen. Se om den går igenom eller om man får någon nedslag. Jag tror på eventuellt ljudnivå, men vi får väl se. Sen, ja, det blåser utav helvete. Det är typ 10 grader varmt, det regnar. Så vädret hade väl kunnat vara lite bättre, men det lär väl bli bättre när man får se lite däckrök. När Micke plockar muren igen. Jag tror det hjulet ramlade av. Ja. Bak i bilen. Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag tror det ser ut att framhjulet hade ramlat av. Ja. Det ser väldigt wobbligt ut. Ja, det gör ju det. Han kändes konstig i styrningen också nu när jag får in, så jag vet inte. Jag ser upp på han och lägger sig under och kolla. Stöten sitter kvar i alla fall. Jag kände att någon utav den där var ganska nära. Vilken? Ja. Första? Ja. Den var nära. Den var saftig, ja. Du var även närmast av alla som körde den gången.
Ja, fast det var inte helt med vilja, så jag kan inte ta någon här. Det spelar ingen roll. Ja. De här däckarna var jättehala. Var de hårda, va? Ja, jag har ingen aning. De var riktigt dåliga var de i alla fall. Oh, bam! Det är som är bättre än så är en Volvo 140. Och bilen begår ju på helvete. Ser de varenda bänden. Det är bara etanol och lite sour. Jaha. Mm. Jävla lyx. Är det smör från pizza? Ja, förra gången då hade han fulla motorsrymmen med smäck. Jag ser det på trasan att han har gjort en uppgradering. Det där är ju förebyggande syfte. Och sen faktiskt har du lärt dig att börja tömma cash-tänken. Det är inte faktiskt riktiga törresider, en lister här. Där kan man tappa ner massvis med grejer. Den skärar den. Ja. Om du fastnar med fingret här och så kör han in i muren, då kan du bryta fingret. Det här? Och så här. Om man rullar, då kan man klämma fingrarna här. Ja, det blir handdagen. Alla lossnar. Det var super kara bakskärm. Nej, min bakskärm. Jag måste mer fram med hammar. Ja. Men den small ju inte ens. Nej, men... Nej, inte min bakarm. Den bara puffar ju till. Nu är den! Men du har demonterat halva bilen för jag har en blinkers också. Ja, du har tappat... Om du kollar ifrån... Jag vet inte när jag plockar konan. Ja, du plockar en konan. Ja, men okej, okay, så där man börjar där borta är lite awkward utan handbroms. Så att när jag sparkar han, då sparkar jag rakt in i kolan. Montera tillbaka, vet du, hur fan gör vi det nu? Jag däckrester under huven. Tada! Fixed! Det är väl bra att däckrester någonstans. Det går lite knackigt tycker jag, men...
Ja, men säg så här, det är inte det lättaste jag kör. Ja, det är bra. Ingenting. Nej. Det är inte någon fan, det är som nion här. Helvete. Är det remmen eller? Är det remmen eller? Är det remmen eller? Fan, allting så jävla varmt för. Ja, för att fint Micke kan inte ta ett kylvar. Det gjorde det, den var ju fan typ 80 grader när jag kom in. Varför är han varm nu då? Här hoppar jag in med lite behind the scenes details, you know. Den här konen jag tänker checka upp här, den satte sig dåligt. Satte sig rakt in mellan generatorn och generatorremmen och krängde av den. Också därför jag rätade upp här, den började misstända och ville helt enkelt inte gå längre. Så det var ju tyvärr slutet på våran dag, vilket var synd, för vi fick inte köra så mycket som vi ville. Men ja, vidare till nästa. Så det här eventet som vi kör var nog faktiskt det bästa på hela säsongen. Det var fantastiskt väder. Vi hade en fungerande handbroms. Vi hade definitivt en del problem som ni snart kommer få se. Men överlag så var det en riktigt trevlig dag. Om minns jag rätt så arrangerades den utav någon ungdomsgrupp som heter Young Wheels här i närheten. Och det är det jag pratar om i slutet av den här videon, när det var de som de ville åka med lite grann, vilket det var jävla kul faktiskt. Men vi hade som sagt ett par problem. De viktiga kommer vi ta upp. Någonting som jag inte kommer ta upp jättemycket dock är att under hela första halvan den här dagen så körde jag utan laddtryck i princip. Jag hade varit och pillat på datan, pillat lite för mycket. Jag råkade stängt av saker jag inte skulle stänga av. Och jag kommer ihåg, jag tyckte han kändes jäkligt slö där i början av dagen, men tänkte att nej, det är väl kanske bara någon greppiga däck och så vidare, men nej, tydligen så var det inte det. Till slut listade jag ut det och löste det, men det är någonting som jag kände var värt att nämna i alla fall. Jag tycker inte jag har rört den. Vad fan läker den också? Okej! Jag spräckte hela färgen på insidan. Va? Ja, det där är det. Kolla in! Men hur? Ja. Jag har inte rört den. Var det av banan? Nej, det kanske var ett litet gupp.
ett litet grön. Jaha. Jag slog sönder hela färgen. Insuget var så här omsvetsat fram så att. Ja just. Vackert. Ja, lite grann. Jag kan köra så här. Det körde nu, det var inget problem. Vad har du kört in? Nej, jag vet inte ens. Jag har ingen aning. Känns inte som att jag har rört någonting. Där är ju höger. Jag ska vara insidan, där i början. Men där kör är av, kör du av asfalten? Jag tänkte precis säga, men alltså, det är ju inget. Alltså det där kändes inte bilen om jag säger. Alltså du gjorde det jävligt fint i alla fall. Tack. Jag stannade ju för att däcket försvann. Mm. Inte för det här. Det här har jag inte ens märkt av. Tappa någonting? Har jag tappat någonting? Jaha, den där är ju lös. Vilket då? Spindelöd? Ja, en av bulten till spindelöd. Yes. Oh. Men fortfarande, what the fuck is that? Ja, för att den här var lös. Mm. Förmodligen. Ja, han skalade ut. Precis, den här var lös. Då vek han in sig. Andra sidan också skalade. Han är väl lös den. Var det där med styrstopp du sa? Ja, exakt. Det precis. Skalat. Det där med styrstopp, det är... Ja. Orkar jag det? Fan. Nej, de tar inte i. Nej, men visst. Nej, det såg inte ut så. Det mellan dem. Kanske ska konvertera ner till 17 då. Fast när det blir lite brytning på det där. Ja, den... Då är det ju... Verkligen. Styrstopp. Nej man. Det är som vi skulle skruva dit igår. Vi skulle ha gjort det igår. Mm, vi skulle ha gjort det. Känna på andra sidan då. Ja visst. Men känns det inte som vi borde skruva åt länkarmen då? Vad får man för att man hittar den här då? Ja, en buss av Micke. Va? Har du tappat handbroms? Nej, tvärtom. Ja, tar det för mycket? Han släpper inte igen. Ja. Hallå, hallå. Det är ju den gudde borta. Ja, måste ha lite till grejer med handbromsen. Ja, men när du åker ner, kan du ta med dem här ner? Ja, när de står där nere. Ja. Ja, men det blir bra det. Sen stannar vi när jag ska fara ut. Och så bara, hörru, du har ju plats. Du tror inte de kan få åka med dig i en sväng? Jag bara, jo fan.
Luktar som den lägger på, ja? Ja. Oj, ryker fan. Vad fan kör han nu? Ja, han ska ju bara prova om han hade någon handbroms. Han är flög ut. Jag tror att han hade tagit i ramen igen. Ja precis, vi tror han tog i igen. Ja, han tog. Det hade riktigt bra. Jo tack! Bra vinkel alltså. Vi slängde runt den där och sen då... Lämmer sig in i fickan. Ja just det. Smart! Nej man, det är en tokjack i däcket där uppe. Nej! Eller i fälgen. Oj! Åh jävlar du! Okej, så jag får inte slå runt någonting. Nej. Det är ingen bra. Ja. Gör jag det, då får jag hålla ratten rak. Men har bromsen funkat? Ja, det fick jag. Det var det som hände när vi var här förra gången. Och jag sa att jag kände som att hela jävla hjulet lossnade. Det var precis det som hände. Då hade varit det väl extra mycket på det där. Ja, för den där är ju mycket, mycket... De är ju bredare än den där. Så att... Styrstopp. Det där vi skulle göra igår men inte hade tid med. Jävlar, ja, mycket... men då var det bara ett EU-centreringsproblem. Ja, ja. Nu är det ett katastrofalt... Jajamän. Självförstörande problem. Jajamän. Fucking Christ. Jag vill ha prata. Ibland. Inte? Ja. Än man kan göra det förra. Alltså, de ville ju åka med, det var ju därför så skulle de ju få åka med ungdomarna. Och sen då, vet du, ja, tog man repa och de bara, wow! Och sen då när vi var slut på däck, då ja, släppa av dem där och då började de bara, ja, jävlar vad är det för någonting? Hur länge har du hållit på? Och sen där tejptanten då, kom och snacka. Tejptanten? Tejptanten, vet du. Hon är här i tiden, alltså hon är ju fan bäst alltså.